Guys, här sitter jag och dricker en Foxy Pineapple Coconut. Jag gillar inte kokosnöt, men det här var väldigt god den jag dricker. Det är pineapple också på den. Nu ska jag berätta vad jag ska göra under sommaren. Jag tänkte under sommaren ska jag cykla mycket. Jag ska, vad skulle jag göra mer? Promenera, jag ska bada, testa glassar under sommaren. Och några videor som till exempel... Video som kan komma under sommaren, det är en Tradera-videos, CTGTP-videos, Nocco-videos och lite blandade videos som kommer nu under sommaren. Och sen lite, kanske lite TLC-video. Och sen kommer det ett experiment på min kanal nu under sommaren. Så kommer det en, jag skulle skriva varje dag i en vecka, det kommer nu under mitt sommaren. Det är lite videos som kommer under sommaren. Och jag ska testa kanske lite mer drycker under sommaren. Vi får helt enkelt se vad jag hittar på detta sommaren som jag ska ha i hela 5 veckors tid. Det här är andra videon jag spelar in idag. Nej, det är 3 videon jag spelar in idag. Men jag spelade in en promenadvideo i morse. Men den kom inte förrän den 25 augusti. Det var när jag trodde det skulle bli Oscar, men det blev det inte. Nej. Och nu när jag där så har jag opererat bort en ledfläck som satt upp i pannan. Ja. Så jag har inte kunnat få skrattanfall för då drar det här uppe. Det är en del fläck jag har opererat bort igår. Ja. Och jag kan inte röra, om ni undrar varför jag inte rör ombryningen för att det gör ont, då drar det. Ja, det kan också kännas som maligna och allt det där. Ja, men det är idag imorgon så ska det kännas som värst. Och sen ska smärtan börja gå över. Ja. Ja, men då var tackar för er som har tittat på denna video och säger gilla, kommentera, prenumerera, sätta in klar och dela. Så missar ni alla nästa video. Vi ses i nästa klipp. Ha det bra. Hej hej!